Lock 4, då sträcker jag Golden Slicker. Golden Slicker är min nya favorithäst. Nej, det är inte, det är Griffin i Cried. Griffin i Cried är väldigt bra, nej den är inte så bra. Dansbandsexpressen i lock 5, ja den kan jag sträcka, om jag har tur. Jag älskar det här, travning, travhästar. Jag gillar när hästar travar, travar ska hästar göra. Travhästar heter de, för att de travar. Här är vi snickaren, snickaren är en bra häst men han har dött. Jag heter travhäst, nej det gör jag inte, jag heter Birgitta. Börja på B, besluta på Itta. Jag heter Itta, Itta Birgitta, B, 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 Irg, Irg, Itta. Jag är Solokvist, här är jag. Jag har glasögon. Så, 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 häst, Birgitta. Jag är glad, jag är glad. Jag tuggar fradga för jag är så travintresserad. Är man travintresserad tuggar man fradga, bra. Nu ska jag gå och fräscha upp mig, sen ska jag gå till Solvalla, lägga en bång, lägga ett spel, bli miljonär, ska! Jag travar till travet, en bång, ingen bång, ha, ha, ha! 15, 30 och 10. Rising Cup, perfekt. Du jobbar inte för albanska regeringen? Nej. Nej, det är bra. Du kan prata lite mindre i fortsättningen. Ah, ska jag fräscha upp mig, jag ska till Valla, jag ska till Valla, jag ska till Valla. Oj. Jag tuggar fradga, ja. Ja, det har jag konstaterat. Nu måste jag ta bort. Det ser fult ut. Folk kommer fråga, tuggar du fradga, Birgitta? Ja, det är för att jag gillar hästar, kommer jag svara. Nu ska jag ta bort fradgan. Ta lite vatten på handen. Sen stryker jag bort det. Så, nu har jag sköljt av fradgan. Nu är jag väldigt fin igen. Nu ska jag ringa Peter och låna pengar. För jag måste spela ikväll. Jag måste gambla. Jag är ute på balkongen. Där är bäst mottagning. Prioriterar inte mottagning direkt här i Rotebro. Det gör du inte. Nu ska jag fundera mig själv på om jag ska gå ut och träna ett riktigt risgäng i hockey bara för att dölja upp när jag är riktigt uppdåld. Då kallar jag mig själv för svampmamma. Jag menar, är man en framgångsrik hockeytrainer som jag är, ja då kan man ju träna lite sämre folk också. Undercover Agent Special Solutions Hockey Belgium Foundation. Det är Peter. Ja, hallå Peter Ponken, det är din flickvän. Ja. Alltså, Kjells mamma, Birgitta. Ja. Du, ikväll hade du mycket grejer på Solvalla. Och jag tror att jag har en vinnande kombination, Peter. Ikväll sitter den. Jag vill bara kolla. Ja. Kan du få över 300 kronor till mig? Alltså, du får inte låna mer pengar nu. Gör det nu. Gör det nu, Peter. Jag vill det. Säger vi, Birgitta. Du får 300 kronor. Det är det sista du. Bra, fick jag pengar från honom. Det är jättebra. Nu ska jag lägga det där spelet som jag gör att jag slipper kräva folk på pengar. Jag ska bli vinnare. Jag ska vinna på hästar. Som den hästlady jag är. Det här är arenan. Kör in här, ja. Perfekt. Här ska jag träna upp dem och lura i dem att jag är riktig hockeytränare, inte ens undercoveragent, utan vanlig hockeytränare. Du körde bra. En dag kommer du bli någonting stort om du slutar med det yrke du har nu. Perfekt. Här är några järngrindar. De har förmodligen en hög säkerhetsnivå här. Det tycker jag är väldigt bra. Jag kommer alltså träna ett gäng ungdomar i sporten ishockey, där man chockar folk på is. Man chockar dem med chockgranater som man slänger. Hallå där! Ni ska få lära er om gyttjebrottas med hockeystavar. Är det någon som kommer efter mig? Nej, det ser lugnt ut. Här ska jag lägga i min påse. Ja, nu är min chef här och hämtar grejer. Och kör dit till skräpcentralen. Det är jättebra. Upp den här rackars kunddörren. Och här ser det enkelt ut. Det var någon riktig arbetarklassarena jag hamnat i. Här står det A1, SHC, U15. Och så står det J18. Det blir också mycket bra. Jag hette J18 när jag var liten. J som är Peter och Peter som är 18. Ja, det är skönt att komma bort från den här förbaskade vägen. Det är bara dundrar och låter. Jag har ingen lust att plocka. Tycker det var hemskt. Jag är frifräser istället. Tycker det är härligt att vara ute i naturen. Ja, nu ringer det också. Hallå, det är Kjell.
Hallå, Peter Bergman, Pool Power här. Du, jag ser inte dig på din plocksträcka. Var är du? Nej, jag lämnade plocksträckan här. Ja, men det ska du inte göra, Kjell. Du har plocksträcka fram till Arlanda, sen ska du via Uppsala, sen upp till Gävle. Båda sidor. Det blir 35 mil totalt. Jag tar båda sidorna upp till Gävle. Det kommer ju ta flera dagar, Peter Bergman. Nej, Kjell, det kommer inte ta flera dagar. Det kommer ta flera månader. Vi ska ha det här till januari 2017. Va? Ska jag stå och plocka upp till Gävle fram till 2017? Jag tänker inte vara med på det här. Då kommer jag att satt på dig, för du har kontrakt. Nej, ring inte mig mer. Satan. Med Peter Bergmans pool power efter mig. Peter, har du gett in i? Du vet ju ingenting om hockey. Jo, hockey är en sport som spelas med häst och vagn. Man har 5 stycken tågrånare. De försöker göra mål på banken. Så brukar det gå till. Det är bra, nu ska jag ta en ishockeyläsk. Det här var ett fel dörr, okej? Okay? It's a great day for hockey. Ja, det är det sannoliken. Här har vi dem. Ja, keps Niklas. Du kan sätta dig ner så tar jag över här. Gentlemen, idag ska ni få lära er allt om ishockey. Pool Power? Vad är det för företag? En arbetspool? Borde inte vara med i den längre. Jag har varit med i den i 10 år. Jag har bara fått tråkiga jobb. Delat ut tidningar, tittat på en busskur, handlat diskmaskiner, besiktigat gamla dammsugare. Jag har plockat liljekonvaljer. Jag har vankat av och an. Skittråkigt. But you know, I think we must be one more person. We need to be like at least 3 person. Wait. Stop. Det är fint också med basallerna som växer. Hej, hallå! Vill du ha ett jobb? Om jag vill ha... Ja, det vill jag. Ja, jag behöver ett faktiskt. Jag heter Kjell. Mange, Jimmy. Hej, Kjell. Are you from Bucharest? No, ja. Vad är det för jobb ni har då? Kan du köra bil? Köra bil? Ja. Ja, alltså, jag hade en gammal trafiklärare som heter Ronny som sa, du kör ju i alla fall bilen framåt. Ja, perfekt. Så här är det. Först ska du köpa väskor. Såna här begravningsväskor, alltså likkister. Ja, men alltså, jävligt stora väskor. Det är jätteviktigt att de är stora. Alltså. Varför ska ni ha så stora väskor? Vi ska handla kan man säga. Ärtor och broccoli och sånt allt, där. Tunga grejer. Ja. Okej. Okay. Då kommer jag med väskorna. Så ska ni gå in och handla där då. Ja, exakt. Jag är rik nu. Ja. 2 i Rotebro då. Ja. Kör! Väldigt trevliga karlar. Ska jag gå och handla väskor då? Jag ska gå igenom för er idag vad vi håller på med här på Leif Borgs mammas hockeygymnasium. Det var fast här. Det är ett lag i mängden. Ja, och ni kommer ju alltid spela efter en spelmodell som jag har designat. Alltså, jag är ju hockeytränare och mycket genial sådan. Jag kallar den för polsk stroganoff. Man har alltså en köttgryta mitt i rinkside. Och den köttgrytan tömmer man på fläsk varje minut. Och då är fläsket puckbollar. Är ni med mig? Vad jävla tyst gäng. Man handlar väskor till Mange och Jimmy. Spännande. Mange och Jimmy bilkillar. Jätteliten väska. Man kan ha lampmöss i. Hallå röding. Är det dig jag ska ha? Som en fisk. En röding. Johansson. Ja. Du ser munter ut. Lille Niklas här. Vet inte vad jag ska ha dig till. Men det gillar jag. Så domaren blir galen. Ska vara positiv till mig för jag är en genial tränare. Keps är framgång. Mycket bra. Du kommer knappt med krisen mer. Du tror ju att du är briljant. Du är i själva verket genialiskt bra på att vara dålig ibland. Och det måste du sluta med. Och glöm inte att ta rödbetor för då kissar du rött. Och det är kul. Du kommer att få svida om. Du ska spela hästpoloryttare. Och dig ska vi sätta som reporter. Hej, här har vi en hårding. Du ser ut som en fjällstuga och det tycker jag är fantastiskt. Du ska mosa folk. Sen tänkte jag att vi ska vara glada i spelet. Och sjungande inför... publiken. De vill se naket, de vill se pungkulor, rabarberkompott och de vill
slakta får efteråt. Har vi några får vi kan slakta efter matchen? Oj, nu ringer det. Hallå, det är Kjell. Tjenare Kjell, det är din mamma Birgitta. Ja. Alltså din mamma Birgitta, Birgitti, Birgitta. Får jag få be att du hittar, du vet vem det är, va? Ja, det är Birgitta, min mamma. Plocket. Vilken plocksträcka har du? Jag slutar på plockjobbet. Så jag har inga plocksträckor. Du plockar inte längre. Jag fick ett nytt jobb här. Jag ska köpa två väskor till. Har du någon väskaffär? Ja, men... Du vet du vad? Jag är jäkligt kissnödig här. Kjell, det var det minsta problem jag har hört. Du vill bara rycka åt en väska, sticka ner murvan och kissa. Du stänger igen den. Så får du väl spalpa ja. Lite om det är någon kund som köper den. Ja, ja. Det blir ingen fara. Ring inte upp mig mer. Herregud vad han ringer. Jag är alltid lika konstig den där kvinnan. Den är tråkig. Tråkig. Den där var ju fin. De tar jag. Ja, du ska också ut. Sist kvar i rummet. Oss emellan, va? Var inte jag fruktansvärt bra och tydlig som åkertränare? Ja, det är tveksamt faktiskt. Alltså, jag har ju precis berättat allt om hockey jag kan. Vad fan? Men okej, hur bra var jag som åkertränare? Nu får du vara ärlig med mig. Från 1 till 10 på en skala. Var jag en 7 åtminstone, då är man mycket bra enligt min parameter. Ja, jag skulle nog sätta en 1, då är jag snäll. Åh, jäklar. Jag som trodde, jag har hållit på i 7 och döljer upp mig själv som hockeytränare. Och så får jag det här. Första gången jag tränar ett lag så går det åt pipsvingen. Alltså, jag förstår inte. Jag har ju varit genialiskt påläst på det här. Så gör jag inte den där braksuccén som jag trodde. Jag känner mig som ett gammalt gökur som bara brister ut i sång varje heltimme i en öken där ingen hör mig. Jag säger åt dig Solvalla och skärpa dig. Jag bångar på det här. Jag bångar av mig själv. Det är lurigt ställe Valla. Det är lurigt. Det är första gången jag, en blå man från överklassens del av världen, mår så här dåligt. Om jag inte är undercover hockeytränare. Jag har ju hockeytränarpolo. Men det är också det enda jag har. Jag vet ju faktiskt ingenting om det här. Men det är vad det där heter som åker omkring där ute. Vad kan det vara för något? En smedjebil som ska hämta yxor till smedjan. Jag har ingen av. Valla, I'm back. Var här igår också, men det är skitsamma. Tjena Claude, är allt bra? Hallå Hans. Hej, nu har jag kommit bort till Adelshörnan. Han sitter i Adeln. Von Schenker. Jag vågar inte prata med honom, jag tycker han är så läskig. Vad har vi här då? Lopp 5, där har vi Special Joe. Varmblod går innebana, har varit rullstolsburen i 4. Oral blowjob, lopp 4. Ja, det kan gå. Eller ska jag ta partydrug? Ah. Jag ska ta och titta. Bara smyga över axeln på honom utan att han märker. Det är Hans von Schenker. Han är mycket, mycket kunnig inom trav. Han sträcker den i lopp 2. Oj. Nej, jag orkar inte det. Skit i det. Jag har inte varit så här nere sen... Jag badade i bajs av misstag i Polen. Jag trodde det var en insjö med fiskar i. Men det var bajskluttar. Jag är alldeles ledbruten. Jag går ut här. Sjunker ihop. Idrott är det tråkigaste jag vet. Varför har jag hållit på med det hela tiden? I agentvärlden är det snabba processorer, inbyggda mikrofoner och avlyssningsutrustning som är det viktigaste man kan göra. Det är det man ska lägga fokus på, inte hålla på att sporta omkring. Jävlar, ska jag få fart på mig själv? Jag är ett geni. Jag är det, jag vet inte. Sluta sporta omkring där! Inte ha sport! Tycker inte om det. Ni kan lägga av och träna era sporter. Satan! Du är arg. Riktigt här. Gå hem med er. Var som vanligt folk.
Kolla på television. Brösta bröd. Gör någonting, men håll inte på för sport. Jag har problem med fotboll, eller? Du har grava problem med fotboll. Och nu sitter du! Sitt, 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 sa jag till dig. 17. Hej, här är den min bong. Ja, vi tack. Ta på haka, ta på näsa, ta på mun. Och nu sitter du! Sitt! Du är lösningen på mitt liv. Och nu sitter du! Sitt! Det är rökförbud här också. Då får man gå ut och ta en cigarett. Det är inte värre än så. Jag röker. Jag får lugna ner mig lite. Innan loppet blir av. Så här lugn man kan vara innan man blir miljonär. Jag känner det här miljonärslugnet. Kör, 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 kör! Taxi! Vad är det här för obyggd? Sportvärlden har inga taxibilar för de är amatörer. Satan. Nej, jag får gå ringa en taxi. Det här bättre mottagningen än till nätet är inte det bästa. Ledsaga mig själv ut i den här episka mollvyn. Den är lika mollig som mitt liv är. Jobba! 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 Oh. Kom igen nu då! Kom igen nu då! Ah! Peter, ta det samma nu. Det är mitt sista lopp jag har! Jag kan inte förlora den! Satan! Nu jävlar ska den här förbaskade hästen få smaka. Satan träffar ju inte ens! Jag träffar ju inte ens det här! Inte ens det här klarar jag av! Kunde jag skjuta en häst? Va? Jag har ju sagt till dig att om du inte kan sköta det så har du inte här att göra. Ja, jag visste. Alla får vara här på Solvalla. Det är en öppen. Alltså, vi har dessutom fått i anmälan om att du sitter och skjuter. Fattar du? Det är ju livsfarligt det du håller på med. Ja, det kanske det var, men det var ju faktiskt meningen, Ulla. Jag vill ju ha koll på den där förbaskade hästen. Kan vi prata om det här? Nej, det finns ingenting att snacka om. Det är bara att gå. Du har utgången där. Okej. Okay. Hej då. Och kom nu och ta hand om dig. Ja. Hej då, Birgitta. Hej då, Ulla. Hej då. Förlåt. Ja, det var dumt av mig. Okej. Jag var dum. Jag blev lite överilad. Ja, jag vet, jag vet. Jag känner dig, Birgitta, jag vet. Skulle jag, men du, om jag erkänner nu att jag har varit överilad. Nej, du får inte stanna. Kan jag få komma tillbaka då? Nej, inte ikväll. Ja. Hör du vad jag säger? Ja, jag hör. Nu går du. Men Ulla, det är faktiskt ett lopp, det är ett litet lopp kvar. Nej. Ska jag bara få låna pengar av dig? Inte för dig. Hej då, Birgitta. Hej då. Hej då, Ulla. Och hem och sov. Ja. Jag åker hem. Jag åker verkligen hem nu, Ulla. Ja, det är bra. Verkligen hem. Det är bra. Jag åker verkligen hem. Nu tar jag en taxi. Ja, hej taxin. Jag hoppar in. Åh, vilka sköna säten ni har. Åh, vad sköna. Och luftkonditionering. Sådär. Nej. Lägg bak. Du, tror du inte jag var med förr? Så här brukar du inte vara. Jag brukar visst vara så här. Nej, jag fattar inte vad som flög in ikväll. Jag är alltid glad. Ja, glad. Men ikväll har du verkligen gått över alla gränser. Ja, det kanske jag har. Nej, men nu diskuterar du vi inte längre. Du kan ha en poäng, men jag vet inte. Okej, hej då. Hej. Portar från Valle. Tänk om Ulla hade rätt. Tänk om det är så att jag är galen. Att jag är en bindgalen gammal frukostflingshäxa. Nej, jag är inte galen. Jag är Birgitta. Börja på B och sluta på Itta. Jag är inte galen. Jag älskar hästar. Nej, det gör jag inte. Jag hatar hästar. De torskar jag på. Jag blir galen på hästar. Jag ska äta upp hästar. Det är vad jag ska göra. Mitt Peterliv går i moll. Inte kul. Jag har kris. Vad fan ringer det nu? Ja, hallå, det är Peter, jag får väldigt dåligt humör. Hallå Peter, det är Birgitta som pratar, din Kjells mamma. Vem är det? Din flickvän. Ja, hej Birgitta. Jag förlorade på Solvalla. Det gick åt helskotta. Ja, jag har faktiskt förlorat. Det är en hel livsstil, Birgitta. Det är lite värre än att förlora 300 ynkna kronor på något jäkla krav. 300 kronor är också pengar, Peter. Skit väl
oj. Jag har förlorat en hel jäkla undercover. Har du inget där? Ja. Som hockeytränare? Jag har ingen aning. Jag är som en liten hamster som springer i hamsterburen utan att varken en morot eller vattendropp. Du undrar en sak. Jag är förbannad på hästar, Peter. Jag undrar, var köper man hästkött? Var man köper hästkött? Jag ska väl äta upp varenda häst som finns i hela Sverige, Peter. Så det blir slut på travhästar. Ja, det gör man väl i någon fackhandel för mat eller någonting. Fackhandel för mat? Du menar alltså en vanlig matbutik? Han ringer om något så imbecilt som hästkött. Vad håller du på med? Ja, lycka till med din hockeytränare Krista. Vi hörs. 17. Valla. Skitställe. Taxi! Kom, stanna upp här. Du kan köra bort till slussplan. Nej förresten, gör inte det. Jag hoppar i. Jag vill bara åka helt vanligt. Du behöver inte dölja upp någonting. Tar du rikskupongen? Du känner inte för att betala med annat. Jag är så deppig så du får bli rikskupongen. Du är bara riktigt deppig. Ja, kör bara så. Kör bara, kör in i natten. Låt det bli dag. Jag skiter i det. Jag har råd med den taxiräkningen. Förbannade hästveckaklocka! Bort med dig! Hästarna ska bort ur världen. Och jag ska börja med att äta upp alla hästar i Estland, Finland, Rumänien och Litauen. Nu har man varit och handlat väskor till grabbarna och där sitter de. Perfekt. Ska de få se sina, vad jag har skaffat för fina saker. Kommer de bli glatt och överraskade tror jag. Hallå killar! Här är väskorna! Fan, har du med dig för det här? Det är väskorna! Det var ja. De enda du hittade de här? Eller? Ja, det fanns andra men jag tog dem där. Vi sa diskreta, stora diskreta väskor och du kom med barnväskor. Ja. Vi går in och handlar nu. Ja. Så du får sitta beredd nu och starta igång bilen. När vi kommer ut vill vi sticka snabbt därifrån att vi... Ja, vad ska ni handla då? Vi ska handla mat och grejer så vi måste gå nu. Ja. This guy's an idiot. Yeah, not an idiot, but maybe he's a bad buyer of bags, but I think still maybe he's a good driver. Hästamacka är gott. Jag tycker om hästamacka som min far. Du ska ha en hästamacka som min mor. Det tycker jag är bra. Det tycker du är bra. Det tycker alla är väldigt bra. Nu har jag varit här och roat mig lite. Du ska ut och handla hästakött i en fackhandel. Undrar vad det är de handlar där inne. Säkert någonting kul. Kör! Jag köra nu? Kör för fan! Vad fasen? Kör! Stopp! Kör bara! Det här är ju automatlåda. Jag kan inte köra automatlåda. Vad fan du sa ju att du kunde köra. Kör nu! Vad fan är du sådär... Kill out of the car, come on! Va? Jag hoppar in här då. Ja, men vars fan ni har bråttom? Ja. Nu stressar ni upp här. Vad snabbt ni var inne och handla. Ja, du var snabb shopping. Ja, verkligen. Kom in igen, du. Du drar till en massa uppmärksamhet, alltså kom in i bilen. Du... Ja. Okay. Du ringer min mamma här. Hallå mamma? Tjenare Kjell, det är din mamma. Nej, alltså Kjells mamma, Birgittas mamma, det som ringer. Jag heter Birgitta, jag är Birgittas Kjells mamma. Jag är ju som min egen mamma. Vad håller du på med? Jag sitter i en bil här med två killar. Men du, lycka till med det där. Ring inte upp med mig nu Kjell. Nej, jag ska inte ringa upp, det var du som ringde ju. Magnus, jag tycker om dig. Ordentligt alltså. Yeah.
Lyssna, vi ber dig om en sista grej nu. Det är jävligt viktigt. Det är jävligt viktigt, ja. Så lyssna noga nu. Lyssna noga. Vi måste lämna en matväska till en kompis till oss som heter Timothy. Och hur ser han ut? Ja, men han kommer att känna igen dig. En skylt skulle du kunna ha. En sån här köttskylt eller något sånt. Och nu gör du köttskylten. Nu ser det ut som du hör till här. Ja. Och här har du den här. Du ger väskan till Timothy. Ingen annan än Timothy. Det är mat i den här då? Ja, det är maten han ska ha. Han är kock. Han behöver maten snabbt nu. Försök. Ja. Bara gå. Han hittar dig där inne. Ja, jag går upp till Timothy då. Han är här uppe då. Ja. Nu ska det handlas häst. Nu ska det handlas häst. Nu ska jag köpa hästarkött så hela Sverige blir tomt på trav. Tomt på trav. Det ska bli skitkul. Vad är det där? Vad har de här? Här har de ju. Här har de ju V. De är ju alla V. Tiffany Tride springer i lopp 1. Ta på haka, ta på öra. Nu sitter du! Nej, förlåt. Ska inte göra så. Jag får inte. Var stark. Gå bara och handla. Du vill ha potatis. Nej, det vill du inte ha. Du vill ha hästamacka. Simon. Mm. Om man inte ska vara hockeytränare, då måste man ju dölja upp sig själv i något annat yrke. Har du något tips? Du kan köra taxi som mig. En vanlig dag, då bokar jag i snitt 30 taxibilar. Jag skickade iväg 4 bilar till en mack i Rågsved igår. Så jag ställer där och pumpar upp däcken tills de spricker. Kan ni skicka faktura på nya däck? Det är fint. Här! Där fick vi in den där. Slipper jag dra. Rövpapper. Det är bra. Det är många som torkar sig för dåligt nu för tiden. Man ska torka rent. Det gäller att torka hårt. Det ska vara sårigt i rumpan när man är klar. Då man torkar hårt och rent. Då blir det bra. Här har vi barngrejer. Här köpte jag till Kjell. Tryckte in pulvret i munnen på han. Så blandade vi i munnen. Hällde i vattnet sen från vattenkokan. Har han lite svedd, stackaren. Här är kul. Det här moppar. Har du spytt igen, Roland? Ja, bra. Då har jag mopp. Då kan jag moppa upp din spya. Det är inga problem. Det där är jättebra om man ska hänga upp tvätt. Då har man klänypa. Om man inte har sån här, då ramlar tvätten ner. Och då måste man tvätta om kläderna för att man landar i den där spyan. Här är avfallspåsar. Roland, ska du spy igen? Ja, det får du göra i den här påsen. Då hamnar inte det nedanför klädsträcket. Slipper jag moppa. Han ska Timothy ha väskan. Han är kock, Timothy. En duktig kock säkert. Hej, heter du Timothy? Jag är kock. Ja, då skiter jag i här. Är det här hästkört? Nej, det var kalv. Får kalv häst? Nej, kalv får kalv. Nöt? Har han malt ner en massa nötter. Är det här hästkört? Nej, det är en rullpinne. Är det här hästkört? Nej, det är varm korv. Den ska serveras varm. Är det här hästkört? Nej, det är det inte heller. Det är korvsnickar. Är det här hästkört? Ja, det är det. Banne mig. Det är Golden Horn Line i den här. Det är Tiffany Tried på Jägersro. Det är den som ligger i där. Ner med dig, Hästaburg. Härligt. Det här blir perfekt. Nu ska jag förbruka travhästar i Sverige. Så att det inte finns några kvar. Går jag hem med det här? Jag har ju ingen riktig aning om var jag bor. Jag kan nog hitta någonstans att sova här. Det finns ju många refuger och bilspel. Här tar det stopp. Får jag tänka ett tag. Det är kul att vara hemlös och tänka. Ännu en dag i mitt kälska liv. Simon. Varför pratar jag med dig? För att du åker med mig. Ja, det är säkert. Ja, här kommer jag, Birgitta den glada, med totoköttet hemfraktat. Nu ska jag börja preparera för min totoorgie som jag ska ha. Det här ska jag mala och leva på, för jag älskar hästar. Nej, jag älskar inte hästar längre. Jag har ju slutat med det. Jag menar, jag älskar att äta hästar nu. Toto är gott, toto ska pressas, toto ska malas, toto ska
mosas ner i macka och soppa. Jag är inne i min makabra period när jag gör allt för att tömma Sverige på hästar. Det ska vara så slut och tömt på Toto i Sverige så att Sundsvall är tomt på människor, för där bor det bara hästar. Alltså, vad fan ska jag vara för yrke? Jag har ju lite kris här. En speditör, restauratör, fabrikör! Hallå, fabrikören! Jag är framgångsrik i fabrikörism. Jag fabrikerar... Nej, för fan, fabrikör. Vad håller de på med? Tråkiga grejer, alltså. Det funkar inte. Landbackör. En sån som kör upp för landbackar. Jag skityrke. Jag håller på att backa upp för landbackar. Det orkar jag inte med. Motorcyklistör. Det är bra, Peter. Jag har inte MC-kort. Det skiter sig. Mekanikör. Alltså en bilmekanikör. Ah! Det maler ner här, Torton. Den här biten känner jag igen. Det här är från Snick Snacker, som var en snicksnacka häst som aldrig vann. Den bara snackar vilt om sig. Den åker ner där. Det jag har spelat på, jag förlorat på dig. Lopp 6 på Åbytravet. Det ska den få för. Vad är det här nu då? Ja, får jag trycka ner hela den då? Nu sitter du! Travning är kul, travning är bra. Men inte visste du, kära travhäst, att du skulle dö. Nu tycker jag att det har blivit ganska bra fart på den här. Det ryker om det. Det kommer mera. Så där, nu har vi ett gott glas juice. Och den här... Det här glaset skulle jag aldrig köpt. Det passar inte min haka. Tänk nu, Peter. Ja, kolportör. Ja, jag kan testa. Hej, jag heter Peter. Jag är kolportör. Ja, det där är kolportören. Känner du inte honom? Nej, det känns inget bra. Klassklyftör. Jag bygger klassklyftor. Ja, det är ett tilltalande yrke. Jag vet inte hur jag ska lösa det. En macka. Och sen häller jag på hästajuicen så att jag får en som smör på smörgåsen. Ett stort lass med häst! Häst! Nu har vi en ganska god sak. Det är en macka som är en god sak. Jag gör det här för en god sak. Vill man vara fin får man lida pin. Vill man ha slut på travsporten i Sverige, ja, då får man hålla på med sånt här. Det är gott. Kvastör. Jag kvastar runt på en kvast som en häxa och flyger genom Blåkulla. Jag är geni. Nej, ja, jag vet inte. Men geni. Jag har ingen aning om jag är geni. Aj! Satan. Tänk för mycket. Aj! In i saker. Jag är så in i vad jag ska hålla på med. Sådär ja, då var man på plats för att skicka en present till Rotebros avfallscentral. Och den kommer här nu. Pass på där och sätt på reningsverket. För här glider det iväg. Yeah! Gud, vilka dagar. Jag äter häst och jag bajsar häst. Yes! Yes! Ja! Nej, nu kommer den till. Ja, det är härligt, det är härligt. Bra, Birgitta, nu jobbar du på. Det var ett litet föl bara. Ja, jag behöver motionera för att bli av med alla hästamackor. Här är en bro, den ska jag gå upp för. Här är en bro. Den ska jag gå över. Här är en bro, den vill jag gå upp för. Jag vet inte varför, jag ska upp här. Där är en skylt, den ska jag gå till höger om. Även om det känns krångligt. Nej, nej, inte så, utan så ska jag göra det. Bra, det där klarar du fortfarande. En områdesskylt. Det är en sån där informationsområdesskylt. Ja, där har vi en sån här områdesskylt. De har planerat den där bra. Där är en tunnel. Där är ju en tunnel. Nej, det är en tunnel. Hallå? Nu går jag i tunnel. Lunchbuffé 85. Arbetarklassgrejer. Spanska kurs. Vad sexigt. Jag är ju briljant på spanska. Jag ska gå upp och visa dem hur bra jag är. Det här är väldigt kul. Jag har bara ramlat in på det här. Oj, hej, hej. Hej. Birgitta heter jag. Jag ska gå på kurs här. Lära mig spanska. Spanska kurs, ja. Ja, men det är bra. Jag behöver utveckla mig. Jag är inte alltid
den smartaste killen, så det kan vara bra. Smart? Nej, jag är inte alltid det. Jag är lite kris nu. Hallå här! Jag heter Peter. Jag har lungcancer, eller säga. Jag är inte alls... Jag är hockeytränare. Hej, Birgitta. Ja, ja, ja. Det är ingen fara. Hej på dig. Kanske om jag har tur så är Timothy här och kan ta sin väska. Jag har fortfarande inte hittat honom. Är det här man lär sig spanska språket? Jajamän. Spanski. Spanska. Spanskis. Man ska spanskna. Alltså, får jag säga en sak till dig, Maria? Ja. Den här sonen som Birgitta har... Lennart eller vad han heter. Jag heter Kjell. Hans hjärna är som nerregnade Karl Johans svampar som bara är gröt. Hålla käften nu, Peter. Han har ju ingenting i hjärnkontoret. Det är tomt där, det är obemannat. Telefonerna ringer men det är ingen som svarar. Men Peter, va? Måste du vara så otrevlig mot mig? Han kommer inte lära sig någonting. Det är ingen idé att han är här. Jag ska bara flika in här. Att när jag var i Spanien, där var det en kille som heter José. Birgitta, håll lite på att prata om den där José. Och han kom jag fram inte höra. Och sa så här... Senior, han trodde jag var en kar. Och jag sa, nej, jag heter Senorita. Vi hade oerhörda, ska man kalla det för orger. Och jag lirkade med hans pillefjätt. Jag heter svartsjuk på spanska. Celoso. Celoso. Jag blir celoso på om du håller på celosar om det här, Birgitta. Ja, vad heter den? Alltså ett hårt bröd. Panduro. Panduro, hårt bröd. Så kändes José. Ja, jag tycker José var härligt. Det var 30 år sedan, men jag minns det som om det var igår. Ja, det här är en härlig tid. Jag blir sen Oslo på den här. Oslo, inte Oslo. Jag kan spela en tango. La, la. De andra lever här. Ja. De vill gärna inte höra någon sån. De vill bara lära sig spanska för okay. Ja, ja, ja. Så som gossebarn var jag mycket skicklig körsångare. Jaha. Jag sjöng i den ausleventinska kören som var en överklasskör bakom Östermalms militäranläggning. Okej, okay, Peter. Kjell, vad är det du har i den där väskan med massa fjuffelprinsessor på? Det är mamma, det är Timotis väska. Det är han som ska ha maten. Aha. Ja, jag vill se den där någon gång i alla fall. Jag börjar bli lite nyfiken. Det är sällan du har något mer av värde. Ja, förlåt, jag är din mamma. Jag ska säga något snällt med dig. Ja. Det är sällan du imponerar på mig. Ja, jaha. Nej, förlåt, jag ska säga något snällt till dig, Kjell. Det är sällan du har ett jobb. Va? Maria, den här sonen till Birgitta, han är oerhört osmart alltså. Ja. Ja, däremot. Jag är så genibriljant. Fråga mig någonting. Beethoven med det som upptäckte Amerika. Ja, det var ju Isaac Rudenstein. Han kom med sin tyska pansarvagn och körde in i mexikanska gulfen och bombade sönder allting. Lastar på bilen. Med pengar. Jag heter Peter. Jag ska betalt. Jag kommer med min pansarvagn in i Paraguay och bombar av hela Uruguays järncentral. Så ger jag mig vidare in i Bolivia. Där släcker jag bränder åt folk som är stressade. Ja, men du, vet du hur man säger pengar på spanska? Ja, geldade, geldade. Nej, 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 nej. Oro. Hur säger man röka som fan? Åh, herregud. Fumar como el diablo. Jag röker som djävulen. I helvetet, där är det en massa med eld. Det är väldigt lätt att tända cigaretter. Det är väldigt bra. I himlen finns ingen eld, bara en massa blåst. Vad betyder det? Vad är tränare? En tränador. En hockeytränarpolo. Peter, nu får du sluta hålla på med dina militär- och hockeygloser. Du förstör ju hela lektionen. Peter, jag tycker att det är väldigt viktigt att jag får höra vad det är för något som är militärt och vad som är hockeyjärt. Det är inte sexuellt laddat för mig. Jag tycker José, när jag kommer att tänka tillbaka på honom, var det mycket mer kar än vad det är i dig, Peter. Jag tycker inte det är kul att du håller på sådär. Det är faktiskt jag som är din pojkvän. Jag är en alfa man. Nej, Peter, du är inte ens en riktig hockeytränare. Va? Vad är det du pratar om, Birgitta? Jag är ju hockeytränare. Vet du vad, ska jag säga en sak till dig, Peter? Du är varken en bra hockeytränare eller en bra undercoveragent. Du är bara fake. Och vet du vad jag ska göra med dig? Jag är slut med dig nu, Peter. Jag har mina hästamackor. Nu får du klara dig själv, Peter. Jag tänker inte ringa dig mer. Ja, ska Birgitta göra slut på mig? Det var det värsta jag hört. Alltså, jag blir... Hej då, Birgitta. Vi ses aldrig. Nu ska jag göra en ny cover. Mycket bättre. Fan också.
kommit på mig och de har överlistat mig. Nu vet jag inte vad fan jag ska göra. Birgitta är ju slut med mig. Det är inte alls bra. Jag ringer fröken Ur. Nej, jag skiter i det. Satan. Ursäkta Maria, vad heter arbetslös? Desemplig av. Desemplig av. Är du desemplig av? Ja. Arbetslös. Jag är en rökare. Jag gillar att röka cigaretter. Det är gott. Jag kan röka vad fan som helst som kommer i min mun. Skulle komma in en paket med blåbärscigaretter på tobaken, ja, då köper jag det. Kommer in ett paket med mentol, ja, det är en vanlig smak. Då tar jag den för att den är vanlig. Kommer in cigaretter med russin och hallonsmak, då tar jag dem för att det är kul. Kommer in någon med turkisk dadlar, ja, då tar jag den för att det är lite turkiskt. Kommer in någon som har spanska flamenco-cigaretter som klackar, krack, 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 när man röker, ja, då röker jag dem för att det klackar. Skulle någon baka in cigarett i ett bröd, ja, då röker jag det brödet. Svårare så är det inte när man är rökare. Det är härligt att röka. Jag behöver en ny cigarett. Den här är för gammal. Sula jag ner på gården. Nu går jag och tar en hästamacka. Härlig vy här i mitt nya hem. Finns alla möjliga saker. Och ensamma källar. Det är sån där roterare som kör runt saker. Det är sån där rave-party. Så där har jag varit på i Tyskland. Lika knarkigt som när man fick såna här små frimärken. Mjölk är gott att dricka. Mjölk. Mjölk. Det är kul att vara ensam när man är stor. Steffe! Nej, vad, Steffe? Hästi, hästi, hästamacka. Hästamacka ska jag göra idag igen. Oj, jäklar vad det ser ut här. Jag glömde nog städa av det här. Ja, skitsamma. Det är bara att gå på till igen. Tänk inte ge upp den här livsstilen bara för att jag börjat den. Åh, vad skönt. Ska vi ta lite hästkött här. Slisk. Ska vi se. Oj. Har spelandet blivit ett problem? Ring oss. Nej, det har inte blivit ett problem. Det är inte mitt problem att jag har blivit utkastad från Sora. Det är någon annans. Oj, nu åker jag in i spöktunneln. Jag tror inte det är så läskigt. Det är kul med spöken. Vad är det som händer? Nej, ta mig där! Kan man få hjärtattack? Jag tror det går att få hjärtattack. Vad händer nu? Nej! Nej! Nej, det var för tallrika! Vilken läskig älg! Vilken läskig dörr! Vad kul det är. Var ska jag bli? Var ska jag vara? Informatör? Ja, läget i det här läget är dåligt. Det kan jag informera er om. Nej, det är inte bra. Jag är ju mikrofob. Jag har fobi för mikrofoner. Ja, det har varit en hård och tung dag. Nu är det dags att gå och lägga sig. Jag säger godnatt till Stockholm. Och ta med en tupplur här i berg- och dalbanan. Det ska bli skönt. Det är kul att sova i berg- och dalbanan. Ska jag fälla ner den där? Nu sover vi. We'll be right back.
krönikörer, skriver jag arga texter om dammsugarhållare. Det är inte bra heller. Var ska jag bli? Vad fan? Frisör! Det är ju geni! Jag kan bli en frisör, undercoverfrisör. Jag måste ha en frisörfrisyr. Hallå där, konduktören! Jag vill ha en frisörfrisyr, tack. All the single ladies, nu gör vi hästamackor. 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 Fy fan, vad det ser ut här. Vad är det för monster du har skapat här i köket, Birgitta? Det ser ut som något troll från trollskogen har varit här och haft köttfest. Det här vill jag inte städa upp. Jag skulle ringa en städfirma som gör det här. Det här vill jag inte ta tag i. Jag vill ju spela på hästar, det är det jag älskar. Hästar är väldigt, väldigt trevligt. Det vill jag spela på, men det är bara det att jag inte har några pengar. Ett jobb ska du ha, Birgitta. Det är vad du ska ha. Du, Birgitta, ska ut och söka det på stan. Här är mitt ställe. Sop. Hej! Får jag söka jobb här? Hej. Skit vid det. Vad tycker du om dina klippning? Alltså, jag har ju blivit... Jag ser ju ut som en... ung frisörman. Oh, oh, oh. Jag kommer att briljera som frisör. Ta den här nu. Ja, så där. Nu är man ung och fräsch. Fin i håret. Du sladdrar. Nu ska jag söka jobb som frisörare. Men jag ska vara frisörsmästaren. Det var ju ingen fröken ur först. 15, 30 och 10. Oh, varsinkad, perfekt. Det här är Hötorget. Här säljer de grönsaker. Tjena killar, har ni någon jobb här till mig? Jobb? Ja, självklart vi har jobb till dig. En lingon kan du läsa, allt som är vita kan du ta bort. Och fy fan vad tråkigt, det vill jag inte göra. Sortera lingon var det värsta jag hört. Och fisse det putte. Hej, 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 hej. Har ni lediga jobb? Nej, jag går ner och kika. Det är skit, jag orkar inte gå ner igen. Verkar ändå skittråkigt. Ingenting jag vill göra. Här var det fina blommor. Så jag går upp och tar en cigg. Röka lusen ur mig. Fiskmåsar flyger i luften. Det är fiskmåsar. Och flygplan. Jag har döljt upp mig själv i världens bästa döljfrisyr. Jag är så uppdöljd så att ingen har en aning om. Jag ser inte ens igen mig själv. Och då är det bra. Fan, där är ju frisör. Johnny says hey. Master executive artier. Supreme exec hairstealer. Commander in chief. Lord of hairstylist. Och frisör. Där ska jag söka jobb. Jag ska bli mästare på frisör. Jag ska klippa med saxar och pepparljotter och klippa av dem håret. Ska vi se här. Ja, du, det sades att ni behövde en senior exekutiv art director, hairstylist, chauffressmaskin här. Det är jag. Jättebra. Ja. Nu är det faktiskt så att vi har en stol ledig. Ja, alltså hon är grundlurad. Hon tror att jag är frisör nu. Det är perfekt. Är stolen här? Här är stolen, ja. Ja, det blir toppen. Så här kommer du jobba från idag. Ja. Men det hade ju erfarenhet, eller hur? Ja, alltså jag har ju jobbat i en hårmottagares på ett landställe där de klippte hår. Okay. Har jag jobbat. Det kanske är något nytt. Ett hårsalongsställe, alltså på landet. Toppen. Toppen? Ja. Ja, nu har jag det. Nu tror alla att jag är frisör. Det här är min bästa cover jag någonsin haft. Det här håret är genialt, Peter. Hej, hej! Birgitta heter jag. En glad kvinna. Rökare. Jag kan röka, jag kan hoppa. Och... jag är 6-årsåldern, jag har krusigt hår, jag har fina glasögon. Har ni jobb här? Nej, tyvärr. Jag ska in här och söka jobb. Oj, jag var mörkt här inne. Hej! Tjena. Har ni lediga jobb här? Jag är rökare och i 60-årsåldern. Har du ett CV möjligtvis? Jag har bott i en hyreslägenhet. Ja. Jag har jobbat i en snabbköpskassörskekassa. Okay. Ett par år. Och sen har jag varit inskriven som sjukpensionär. Ett par år. Och sen har jag spelat väldigt mycket på hästar på Solvalla. Ett par år. Ja.
Så röker jag också. Nej, jag tror inte vi har något att driva i det. Hä? Då får jag väl braka vidare. Hur fan ser jag ut egentligen? Med världens fulaste hår. Håller jag på med? Nej, inte tveka nu Peter. Du har en ny cover. Skärp dig nu. Det här är bra cover. Ska jag klippa folk? Ska jag klippa kunder? Ja, hallå ja, hallå där. Jag ska klippa mig hos Marie. Ja, Maria, det är jag. Jag heter Peter Marie. Peter Marie. Du kan gå bort däråt. Det blir jättebra. Okay. Klipper höger, vänster, höger i håret. Sen klipper jag upp med saxen och häller vatten i håret. Sen klipper jag ner och tar förtag. Drar jag så med håret och har lite hårspray och vatten och hårspray. Och sen klipper jag med klippsaxen bakom så de inte ser i nacken. Och sen fram på i luggen, där klipper jag med saxen så att det blir avklippt. Håret blir avklippt. Jag ska hitta ett jobb, var det nu än må vara. Det kan vara inom kalvsortering eller matlagningsmästare. Vad är det mitt öga skådar? Min favoritbutik, Manhattan på Hötorget. Titta på den där, så kryssmynta blus. Den är jättefin den där. Gud vad fint det är. Titta vilka fina klänningar. Det här är så här bröllopsklänning. Det kan man ha om man gifter sig. Jag blir alldeles koko när jag ser så här fina saker. Den där är fin. Den där är fin. Den var inte så rolig. Det är fina halsband. Hej, ursäkta. Får jag jobba hos er? Jag är en kraftfull kvinna. Jag röker cigaretter. Jag gillar hästar. Jag är duktig på att ta folk. Prata med dem. Hej, säger jag. Vad gör du här inne? Vill du ha någonting eller? Annars får du gå ut. Typ så kommer jag göra. Tyvärr, vi är dåligt med jobb, vet du. Ja. Ja. Nej, då... Vi bara gå vidare och kämpa på, Birgitta. En dag kommer jobbet som du tycker om. Här hade varit ett ställe jag hade tyckt om. Jag är en cool frisör. Jag har en ny stil. Jag är en cool frisör. Jag jobbar i en salong. Tjena, Leif. Coolt är det korta nya. Kalla kiltar är korta. Kalla kiltar är klara. Kalla klara soppor är goda att klippa. Klippa kalla killar är klart när kilten är varm. Då klipper vi kararna klart. Kalla karar är kortklippta. Tjofaderittan, hej! Jag är en jobbsökartjej. Får se om de har något nytt jobb till mig här. Ja. Jobbar du här? Ja, det gör jag. Ja, har ni några jobb här? Tyvärr. Alltså, som man kan söka? Nej, jag har inga lediga tjänster. Vem är det som friserar nu då? Han heter Peter. Peter? Ja. Ja, får jag gå och kolla in. Jag har nämligen haft en kille som heter Peter. Bara se om det är han. Ja, jag får kamma fram det där. Jag tänkte bara... Vad vill du ha för något? Alltså, det är... Jag kan... Lite kör. På sidorna här. Ja, det är ju Peter. Jag måste härifrån. Peter, vad gör han här? Vad gör Peter här? Håller han på att... Ska han också? Jag förstår ingenting. Töntig han såg ut. Så där blir Peter, han har blivit fått hår och kavaj. Han ser jättelarvig ut. Vad ful du var, Peter! Du är inte alls snygg. Vad coolare i din agentgrej faktiskt. Så hämtar jag upp luggen här på gammalt irländskt manier. Alltså, så man klipper irländska får. De har ju lugg ofta. Krångligt nummer han har. Hallå, ja, det är Kjell. Tjenare Kjell, det är Birgittas mamma, Birgittas Kjells mamma. Mamma. Ja, jag, mamma. Jag förstår att det är du mamma. Min mamma. Birgittas, jag Kjells. Birgittas mamma. Mammas Kjell. Kjell heter du, du är min son. Hej på dig. Du, vad håller du på med? Jag jobbar på Skansen så ger mat till djuren. Ja. Ha, vad betalar det i lön då? Nej, jag får äta det är djurfoder som blir över. En del grejer är goda. Äta djurfoder? Då ringer vi dig. Du Kjell, ja. Nu hinner jag inte prata med dig. Ring inte upp mig. Herregud. Mamma alltså.
Hallå där, lille ekorren. Ska du ha den här? Här kommer lille Görel. Är du glad idag? Är du glad idag? En droppsugga. Vad är du rätt då? En räv som är borta. Den här. Han sprungit iväg med hela rävlisslingan. Och Connor. Vi får åka slalom någon dag. Du och jag. Det är sånt där man aldrig gör med björnar. För de är ju inte skidåkare alls. De är ju vilddjur. Ja just det. Idag har vi problem med getingar. Ja. De är ju skitarga. De har ju hyrt in sig hos ankerna i alla år. Men nu har de flyttat till uttrarna och det vill de inte. De vill vara hos ankerna. Och ankerna vill vara med dem. Det är ju himla problem. Var jag här? Jag har hittat några schampoflaskor som jag ska sälja. Få in pengar till travet. Hej, vill du köpa schampo? Ett sånt här triangelföretag som du kan köpa och sen säljer du och så köper jag vidare till dig. Och sen köper du det av mig. Och då säljer jag det av mig själv till dig. Vill du inte ha schampo? Nej. Vill du köpa flaskor av pyramid? Nej. Ska du ha en sån? Ja, du kan ta en. Jag kommer ju få pengar sen för att det är pyramid. Vilket konstigt hus det är alltså. De har tagit 3 stycken stora svanar. Så de har tagit fram en bandsåg. Och så... De såg av benen på den. Och så har de tryckt på ett hus. Tycker synd om stackars djuren. Timotis väska. Det är bra att ni har vaktat Timotis väska, hörrni. Det är jag glad för. Jag är så trött på det här. Hålla på att sälja pyramidschampon. Det funkar ju inte. Jag ger ju bara bort dem eller så fattar jag inte hur det går till. Det är bara helt komplicerat. Jag skiter i det. Jag måste hitta något annat sätt att få pengar på. Egentligen borde jag ju typ råna en bank eller någonting. Kom igen. Vad är det där? Speddating. Sped, det blir det fart. Det har jag lärt mig av hästvärlden. Sped är fart. Fartdating. Det betyder att man kommer träffa en massa karar. Jag vill träffa en massa karar, för de kan ha pengar. Då kan jag suga ut dem och så får jag spela på hästar. Jag går in och provar, jag tar en runda. Birgitta, du är värd det här. Du kan träffa en ny kar. Du har gjort det med Peter. Lika bra att prova. Kom igen nu, Kjell! Där har vi den. Kjelle! Hör du? Vad heter du? Dan. Flytta hit. Klipper jag dig. Jag är Scissor Master of Legendary Practice. Hjärtligt välkomna alla till dagens speed dating. Jag slår ju på klockan sen, så byter ni bod. Varsågod. Kommer en tjänare. Var bor du? Ja, jag bor på Östermalm. Östermalm? Ja. Bra. Linnégatan. Oj, när jag bor i Rotebro, det tänker jag inte flytta ifrån. Nej, det hoppas jag. Jättebra, ja. Men hur är min relation då? Om vi skulle bli ihop då, vi kanske har ett distansförhållande, där du kommer över till mig en dag i veckan och lämnar pengar. Och lämnar pengar? Ja. Nej, jag tror inte det. Nej. Ja, nu ringer klockan också. Oj. Jaha. Sådär. Det är ju påsk snart här. Det gäller att vara lite fin. Herregud. Här kallar jag Chicken Honolulu. Vad håller du på med? Va? Vad håller du på med? Jag håller på att fixa en god frisyr. Inte det här min kund? Jo, det är satt jag. Satt han inte där? Ja, han satt där. Jag behöver prata med dig. Bara ta lite till här. Jag behöver prata med dig. Inga problem. Jag är ju som sagt mycket skicklig och nu är det den coolaste frisyren jag någonsin har gjort. Alltså. Jag är otroligt bra. Alltså. Perfekt. Ja, vad hade du att säga? Ja, som sagt. Men jag tror faktiskt inte att frisöryrket är något för dig. Varför? Vad snillrar du? Ja, det är så. Det var det märkligaste jag hört. Alltså, jag är ju genial på hårklipp. Jag skulle vara tacksam om du kunde packa ihop nu. Aha. Och lämna salongen. Satan. Gullefjul. Min undercover håller inte här heller. Jag blir tokig. Jag är total kris. Nej, nu pratar jag inte om hjälporganisation. Jag pratar om mig själv här. Har du alltså möjlighet att ge pengar till mig?
om du och jag blir ihop då? Aha, då, vi har kommit för att du vill ha pengar. Nej, ja, lite grann så. Men du, vad vill du ha alla pengar till då? Jo, jag gillar ju att spela på hästar. Det är min grej. Mm. Vinner du något då? Ja, jag vinner mycket. På vad där, men jag vinner ju inte på det jag spelar. Jag träffar inga snubbar där då? Det finns massor med karlar, men alla är galna. Förbannade gullfjuns guld. Alltså att jag är sparkad, jag är tokig på att jag inte har någon undercover som håller. Ska jag ta med den här töntiga kavaj? Där är min äkta kavaj. Klippa hår, vilket tönteri. Jag ska göra en bättre cover än den här skiten. Frisör kan dra åt helskotta, ett rövyrke. Så. Jag gillar röka på balkongen. Ja. Jag gillar att vara i mitt kök. Ja. Jag gillar att vara i sovrummet och höfna håret fast jag inte har duschat. Mm. Och jag gillar att vara i badrummet och klutta. Oj då, så fint då. Så ligger det till. Det snurrar. Så här. Det är kul för dem att ha kul. Och jag är här också. Och åker själv. Och bor här. Försöker ha ett liv. Har ingen att prata med egentligen. Det går bra. Jag kan titta på andra som äter popcorn och åker karusell tillsammans och skrattar med sina vänner. Det är roligt för dem. De har kul här. Nej, ryck upp dig Kjell. Ha lite på att deppa ihop nu. Det är kul att vara ensam. Det är kul att vara Kjell. Det är kul att äta djurfoder. Det är kul att vara på Tivoli. Det tycker jag är kul. Fan, jag är ju ett geni, men det tycker inte hårgänget. Det är den värsta kris jag haft när jag plockade sillbär ut i estländska skärgården 1971. Kom igen nu, Peter! Tänk! Här är en lyxstolpe. Jag glider in här och döljer upp mig själv. Nu ser de bara hästsvansen. Jag har bara en häst här. Jag funderar ut vad jag ska hålla på med här. Stillheten. Det vackra Östermalms ljuset. Ah, det doftar till och med äppelpaj och överklass. Det uppskattar jag. Folk åker pansarvagn till jobbet. Så ska det göras. Det är ett bioprogram. Jag har inte varit på bio sedan jag var liten pojk och såg Fröken Matildas karamellslunga. Mycket bra film tyckte jag då, men då var jag ung och naiv. Tre solar, vad är det för trams? Varför ska man ha just tre? Man kan väl lika gärna ha fyra. En episk medeltidsdram. Det kanske är någonting. Att jag gör en film som är jättegrandios. Jag ska bli frisör, regissör. Jag ska bli! Där är min lägenhet. Den ligger på plan 1. Det är en bra lägenhet. Det är väldigt bra att ha en lägenhet på plan 1. Det var därför jag köpte på plan 1 för 500 kronor ett paket ballerinakex 1982. Ja, där är ju en biografbio. Det blir perfekt, jag går dit. Hallå där, konduktören. Goddag. Ett stycke biografbiljett, tack. Jajamän. Fakturera hockey undercover eller något skit. Jag har ett gammalt företag. Tack så mycket. Ja, perfekt. Är agenter här? Kan... Nej, bra. Alltså jag gillar ju inte att vara på bio. Man sitter ju still här. Man blir ju ett mål. Ah, det där var smart sagt. Det ska jag kopiera. Det var smart. Det är ung. Utvecklingsbar. Det där är tråkigt. Man får inte ha med så tråkiga saker. Det ska vara roligt. Min medeltidsfilm. Det ska vara ännu coolare. Mer blod. Mer död. Mer rikedom. Jag ska ha 50 solar. Och jag ska ha 70 vakter. Och 73 000 ostar. Och jag ska ha huvudrollen. Jag ska vara kung Peter av Slätte. Shh. Man. Shh. På mig hela tiden. Ja, vad fan är kli här i dessa? Jävla äcklig. Geni.
Där har du. Sitt inte och hyssa kung Peter. Det är så här alltså. Jag har fått en ny cover och jag ska jobba som gargassör. Och då gör man filmer. Och ni ska jobba med det. Som skådespelare till det här. Grejen ska blinka ut. Nej, skit. Nu är det så att ni anställer mig. Ni är löneslavar. Löneslavar? Så ni är lägre stående individer som ska jobba åt mig. Jag tycker en jävla sätt. Alltså ni har inga rättigheter. Ja, men du vet, Peter är ju från en annan värld. Han är ju från överklassen. Och nu har jag gett er jobb. Ja, men jag tycker ändå det är fräckt, Kjell. Så nu ska vi alltså ombord här på en färja. Hoppas de har rökrutor på färjan. Och där på den båten ska jag låsa in mig i en lyxhytt. För jag ska skriva själva filmen som jag ska gargisera. Några frågor på det? Hoppas jag inte. Får vi nog veta något mer om filmen då? Nej, ni får inte reda på någonting nu. Mildisk grej, smart grej. Jag vill veta vad jag ska för roll. Vad jag ska göra. Ja, men det där får vi ta sen, Birgitta. Det så är det. Jag vill veta vad jag håller på med. Jag är en sån kvinna. Får jag en cigarett till exempel, då ska jag veta att jag tar en cigarett. Vad sjutton är det som pågår? Öppna bogplåten och rostvisiret så vi kommer på här. Fan, stanna hissen. Håll inte på med fönsterhissen. Nej, men vad fan, du händer igen, starta. Vet du, du har klämt din näsa. Bort nu. Hiva ner den för helvete. Ja, då har vi kommit upp från båten, hörni ni två. Nu ska jag gå till min lyxhytt och skriva manus. Vad ska vi göra då, Kjell? Eller nej, Peter heter du. Ja, vad ni ska göra, det är fullständigt ointressant. Alltså, det gör vad fan ni vill. Driv runt. Vadå driva omkring? Hur menar du, Peter? Ja, du får hitta på någonting, Birgitta. Det viktiga nu är att jag är gargisör. Och jag ska skriva ett gargisörs. Bra man som gargisörer kommer älska. Ja, vi ska driva runt, mamma. Det kan jag göra. Jag är bra på det. Jag driver runt här. Ja, men lyxhytten är ju här på soldäck. Det är ett namn som rimmar väl i min litteratursbok. Ah, här blir perfekt. Här är fint. Inspirerande. Här ska jag sätta upp min skrivmaskin. Här ska det få stå. Jäkla vind då. Oj vad det blåser. Mitt hår blir alldeles framkammat. Det är fint. Ja, fint hår. Kung Peter får storhetsvansinne. Det är kul. Han vill skattskriva alla i Visby slätte. Kör! Oj vad det blåser. Jag går och kollar vad Peter gör. Han har säkert någonting för sig här i sin hytt. Här. Va? Vad gör den där klampan? Nej, bort med dig, Kjell! Han har en skrivmaskin och sitter och jobbar. Stick för fan, jag håller på med ett manus här. Vad du skriver, Peter? Jag drar för här. Du drar han för persiennerna, då går jag. Nej, då ser jag ju inte skrivmaskinen. Ja, bra, nu har han stuckit. Du kommer in här. Ska gå och titta vad Peter gör. Jag vill verkligen veta, vad är det han håller på med? Nu ska jag ta och kolla igen. Sin har gjort. Vad fan? Hörru du! Stick, Kjell! Jag har inte tid med din arbetarklassblick här. Nej, då har jag ju samma problem igen. Peter, vad är... Hur går det? Jag sitter och skriver fixen, Birgitta! Kom inte in! Hörru! Men ta så himla sur, Peter! Skärp dig! Jag går undan. Han tycker nog det är kul att jag dyker upp så här. Kan jag få någon bra roll i den här filmen? Nej, då kommer du få dåliga roller, Birgitta. Om du stör så får du dåliga roller. Jag vill ha en kul tjej. Utfasad kärring. Springer på torg kanske. Och har lustgas med sig som alla skrattar. Stör inte nu då! Men vad är det med er, Peter? Jag jobbar! Får sluta ha sig söv. Men vad var jag? Du håller tyst nu. Jag ska inte störa dig. Jag lovar. En mulltoa har blivit felplacerad. Du, bara sista. Birgitta, sluta då! Jag blir tokig! Jag jobbar som gargigös! Jag är 74! Sluta så här då, Peter! Jag skulle bara fråga en sak. Retilör! Gassivör! Vad fan heter det? Du heter regissör också. Men jag kommer inte ihåg vad jag var nu ens, Birgitta. För att du håller på att stör. Jag höll på att skriva om någonting. Ja, jag får ta en ny tråd. Nytt kapitel i manuset.
Ett gammalt fönster ligger och skräpar på en väg. Du får köra en miltidsbil förbi. Det är en bra scen. Men vad i skott? Gluggens saltorkan. Ska han aldrig ge sig, människan? Har jag någon handgranat här? Jag kan spränga ut honom. Peter är så duktig och flitig. Jag är bara här och tar det lugnt, men Peter jobbar. Hörru du! Skärp dig nu för 17 innan jag tar och stryper dig med min basker. Bra jobbat, Peter. Skriv något kul till mig också. Du kommer få skitroller nu. Bara skitroller. Kelle jobbar som idiot byfåne på krogen. Och alla skrattar åt honom. Peter, jag hörde den där sista idén. Jag tyckte den var ganska kul. Men du stör inte, Birgitta. Jag blir tokig. Inte aj då. Jag bara tyckte att det var bra. Jag försökte bara ge dig positiv kritik, Peter. Skriv då ditt tönt manus. Herregud. Han tror att han håller på att skriva manus nu. Jag vet ju att han inte kommer klara av det. Han har inte den begåvningen. Däremot min kille Jorge i Spanien, han kunde skriva manus. Han skrev manus som handlade om älskog, rustande sex. Det var härligt. Det var manus det. Här var det ganska tråkigt. Liksom ingen fart på det här. Det är en massa pensionaler. Jag vill inte bli pensional. Jag ska bli stark kvinna. Jag ska inte bli gammal och pensional. Jag ska baka bullar åt alla på båten. Det ska jag gå och göra nu. Fast först ska jag röka. Rökning. Ja, det tycker jag är kul. Tycker jag är roligt. Röka cigaretter som en rökhöna. Släpp ut mig hönsbörren bara så röker jag. Det är så jag brukar säga. Jag är en rökhöna utan tupp. En femte scen. Kung Peter maxar en Ferrari genom en vägg så att han ramlar ur bilen och den sprängs på ett medeltidssätt. Nu ska jag ta och kolla igen. Alltså, frös! Bort! Jag drar för här. Jag klarar inte av honom. Nej, nu... Då ser jag ju ingenting. Då ser jag ju inte vad jag skriver. Så, ja, bra, nu är han borta. Här kanske de har någonting. Hjälper din kvinna i nöd med en cigarett? Jag behöver ta ett riktigt rejält halsblås så att det rungar i halsen på mig. Så att jag får en riktig tick! Ah, härligt att röka, det är kul. Det är kul att röka på båtar. För det är lite luftigt. Man får frisk luft samtidigt som man... Luft i luften. Så där, nu fimpar vi den här. Jag tycker att den har gjort sitt. Jag ska tigga mer cigaretter av andra passagerare nu. Det är vad jag ska göra nu. Oj, hej Kjell. Ja, hej mamma. Jag kommer från däck. Det var väldigt blåsigt där ute. Du Kjell, vad har du i den där väskan? Ja, det är Timotis mat mamma. Kjell, om det där är Timotis mat, då har du haft den där väskan i flera veckor snart. Den borde lukta gammal getapung. Ja, ja. Men jag ska hitta Timotin när jag öppnar den. Det har jag bestämt mig för. Men tror du att Timothy på Gotland, det skulle jag knappast tro att han är, Kjell. Nu ska jag bara ta en sväng här, så ska jag inte Peter igen och kolla vad han håller på med. Ja, så är det. Vi ses snart, Kjell. Kung Peter går mot slottet. Han ringer i sin medeltidsmobil. Och någon svarar i andra änden. Hej Peter gubben, vill du bara höra hur det går? Birgitta! Vad sa jag till dig? Men bara så säg Peter! Kom inte hit! Jag håller på att jobba. Jag bara kolla! Ut! Hörru! Bort! Herregud, bråk Peter. Jag är för trött på att gå. Mamma kanske har rätt. Den här väskan är... Han förföljt mig. Så jag slänger över Timotis väska här. Här ska jag göra det. Som en flaskpost. Skriva Timoti på den och så bara kasta ut den. Nej. Nej, Timoti. Du får behålla din väska. Jag går och kollar vad Peter gör i hytten. Han är så duktig med sin lilla skrivmaskin. Är du inte klok människa? Stick! Och loppsvinet. Ja, nu börjar han prata massor igen. Ja, roligt. Ok,
okej, okay, Birgitta och Kjell. Det ska bli jättekul det här. Nu är vi på Gotland. Alltså, vi måste utnyttja alla miljöerna som vi har. Trycker på räck här. Så. Och då börjar du, Birgitta, med en replik. Du säger... Jag har varit i Mozambique när jag var barn på medeltiden. Jag har varit i Mozambique när jag var barn på medeltiden. Bra, Birgitta. Och då svarar du, Kjell. Var ligger Mozambique? Bara med din lite tröga röster. Okej, okay. Vart ligger Mozambique? Då svarar du, Birgitta. Finns det chipspåsar på medeltiden? Fanns det chipspåsar på medeltiden? Ja, precis. Bra, Birgitta. Men vänta, Peter. Jag tror att det här är helt dött lopp. Ser du vad vi är? Va? Det vi håller på med här, det är inte medeltid alls. Du ser ju runt omkring. Det här är ju medeltidsfilm, Birgitta. Det är ingen snack om den saken. Även om jag har en hjälm på huvudet och jag har den här Tina Turner-västen, så är det inte medeltid. Det vi gör här är medeltid. Jag tror inte folk tror att det där är en borg. Jag tror att folk ser att det där är en färgaffär. Det är klipp, det trickfilmar vi in. Det är trickfilming. Det fixar vi. Bra. Okej, Birgitta och Mozart, eller vad fan du heter. Lelle, ni ska prata här framför det här gotländska medeltidshuset. Så filmar jag er. Vänta nu här. Tror du, Peter, att det här är ett hus? Det här är ett hus. Som de hade på franciskanertiden. Alltså. Det vet jag. Det är en hög med hö. Det är en hög, Peter. Skärp dig nu. Jag håller på att rulla dyrbar digitalfilm. Jag tror mamma har rätt, Peter. Det här på min sida är också bara hö. Va? Huset du ska ligga där. Där. Det är där det är. Glöm allt jag sa, kör vi en ny scen här vid det här huset. Och då säger du, Birgitta, kunde du inte tagit med dig medeltidskundvagnen? Kunde du inte ha tagit med dig medeltidskundvagnen? Bra, Birgitta. Då säger ni så här. Hej, säger ni till kameran. Hej, hej till kameran. Tack, då har vi den. Det blir skitbra. Tack, tack. Vad är det vi lyssnar på egentligen? Alltså det är en grekisk hyrbil, Birgitta. Jag vet inte, den bara går hela tiden. Ja, vad är vi på väg nu då, Peter? Vad är det för scen vi ska göra? Ja, alltså, Birgitta, jag vet inte vad vi ska göra nu. Vi gör väl någonting. Ja, jag vill ha på mig den där Tina Turner-västen faktiskt. Jag tycker den är cool. Vad sa du, Birgitta? Får jag bajsa i bilen, Peter? Ja. Här är Visby. Skönt att ha lite paus från filminspelningen. Peter gör ett bra jobb, tycker jag. Oj, här var en fin gränd. Jag kollar över det där staketet. Är det någon anker som plaskar i poolen, eller? Nej, den är tom. Där är ju pappa, höll jag på att säga. Peter är inte min pappa, men han är nere och filmar där i kyrkan med mamma. Peter! Ja, det rullar. Så du kan köra. Jag är arg. Ja, det är bra. Du är arg. Jag slår på det här glaset som är ett hus i. Det är huset jag egentligen vill slå svärdet på. Ja, det där så blir skitbra. Ja. Där, nu har du en scen. Det där var skitbra. Nu går jag och röker. Jag måste komma bort från den här förbaskade filminspelningen ett tag. Kära cigarett, du skänker alltid nikotin och glädje. Även i såna här stunder, när livet känns lite pissigt. Men det är skönt att vi spelar in i en stad i alla fall. Slippa ut på landet, för jag tycker det är skittråkigt. Klockan är Arderton. Bra, medeltidsfröken ur har jag synkat med. Vänta! Den är lite krånglig. Nu, Peter! Ja, jag är kung Peter! Den store! Galne Peter! Alla! Fan! Alla ska skattskrivas i Visby slätte! Jag har blivit skjuten! Det där blir bra! Grej! Perfekt, källen, där har vi. Jag är medeltidsmästare! Aj, satan! Det ser ut som en jäkla ljusstöparställe det här. Stöper ni ljus där inne? Om ni gör det, lägg av med det omedelbart. Stöper ju alldeles för mycket ljus här på Gotland, så är det ju. Fasen, var är Kjell och Birgitta? Vi ska ju göra en scen här med medeltidsbankvalvet. Det blir tokigt, alltså.
Mina skådespelare är ju överbetalda alltså för det här. Birgitta! Kjell! Hallå Birgitta! Kjell! Själva fan. Vad duktig du är Kjell. Du bajsar ju som jag gör. Det går i släkten det där kluttandet. Jättefin är du bajsar. Men du, klockan är 21:15. Och då är det min bajsklocka. Och den klämtar. Men 21:15 är också min bajstid mamma. Jag måste klämta ut lite kluttar nu. Jag vill gärna göra klart. Okej, nu är jag klar. Ska jag hinna bajsa? Och nu är det liksom både Kjell som mitt. Så det ångar upp. Härlig och dör här. Nu måste jag hitta på någonting här. Alltså, jag är ju en miltysk aggressör. Jag har en bra plats nu att spela in på. Jag måste bara ha någon jäkla idiot som kan spela centralvakt. Ursäkta mig. Jag heter Peter och jag jobbar som gaggisör och miltidsfilmer. Du har inte lust att tjäna en hundring? Ja, det går fort eller? Ja, det går fort. Jag hade bara en 50-lapp men det är fine. Det är inte så mycket du ska göra. Jag sätter igång och filmar lite här. Jag filmar bort här i träd filmar jag här. Så går jag över till kyrkan. Nu har jag dig i bild här. Och sen kan du snurra ett varv bara med armarna ute för att du är glad i maj. Skrik, det är första maj kan du skrika. Det är första maj. Andra maj. Och det är andra maj. Och nu vill jag att du smeker den där pelen. Nej, den. Tänk att det är en stor mans. Läm. Och så går du fram och slickar lite på pelen. Ah, fy fan vad bra. Då kan du säga repliken till draken bara. Varför har du inga underbyxor, herr drake? Varför har du inga underbyxor, herr drake? Nu kommer draken säga, för att jag spelar Fia med knuff. Men det tar vi en annan gång, det tar jag med draken sen. Drakar har inte underbyxor. De har nämligen inga kläder alls. De är helt anatural, som man säger. Frankrike på regiskolan där. Bra, ska komplettera med lite stockshots. Här ska vi göra medeltid av den här kyrkan. Så, nu är det medeltidsringbring i kyrkan. Här. Oj, du glömde vädret. Ja, det är fint väder. Och här är en medeltidsringbrinja som ligger på en vägg så att det blir medeltid. Cykeln så att det blir en medeltidscykel, för det behöver jag också ha en i filmen. Det här är medeltidscykeln som krokodilen Maggan kör med sin hillebard. Och vädret är fint. Så har vi det också. Här är medeltids... Nej, nu glömde jag vädret. Vädret är bra i filmen. Och så det där. Nu ska vi göra den här scenen. Jag behöver ju fler medeltidsbilar. Det här är kung Ansgars medeltidsbil som han har kommit med. Nu tar vi ett nackskott på den här. Det är bra väder. Medeltidsbilen, jo det är bra väder. Och medeltids... vad Kjell och Birgitta, jag orkar inte det här. Jag behöver hjälp. Är vi framme snart? Ja, alltså Birgitta, jag vet inte. Är vi framme snart, Peter? Vi kommer att spela in snart i alla fall. Så var beredda, båda två. Ja, nu jävlar ska det bli action här, Birgitta. Du ska sätta på dig hucklet och sen ska vi anfalla Visby. Kjell! Ja? Du ska kasta ut kanonkulan när jag säger till. Fattar du? Ja, jag fixar det. Din son är ju faktiskt helt okej. Okay. Ja, jo, han klarar nog det här, Peter. Så jävla dum i huvudet är han inte faktiskt. Nej, jag har ju alltid trott det. Men han är ju faktiskt begåvad. Kjell! Nu skjuter vi mot Visby! Okej, okay, melonen. Nu närmar det sig för dig. Nu ska du få åka iväg här. De skjuter på Visby. Det här var skitcoolt. Visby under attack. Håll käften Kjell, vi filmar. Ja, förlåt. Bra Birgitta. Jag skjuter. Du, jag överdriv. Överdriv, jag filmar. Det slamsar och blod. Han, vad bra scen, jag är briljant regissör. Jag är geni. Så Birgitta, då flyttar du en kopp till vänster. Ja. Och sen till höger. Nu då? Tillbaka lite, du har ju ångest här. Fartet ska vara mer till höger. Men då är du inte nöjd med koppen. Nej. Birgitta, fattar du inte? Mer till höger. Så, nu har jag flyttat runt. Nu är de ute i bild, Peter, så. Kan jag få ta en cig? Alltså röka en medeltidscigarett eller? Ja. Bra idé Birgitta, vi kör på det.
Nu kan du inte ha cigaretten, nu får du kasta iväg den, för du hade inte det innan. Jag kan inte trickfilma bort cigarett. Får jag häva upp den då, Peter? Men då är du... Det brinner på taket. Peter, kan vi inte använda att det brinner? Vi gör något mer drama av det, då blir det lite bra. Skitbra, Birgitta. Det är ditt hus. Mitt hus brinner inne! Mina medeltidstuggummin brinner inne. Åh oh, nej! Mina medeltidstuggummin kommer att brinna upp inne i huset. Ja, Göransson på ställverket brinner inne. Göransson på ställverket brinner inne! Anders, nu kör vi premiären. Kom hit och öppna. Perfekt. Ah, Rigoletto. Detta premiärernas näste. Där min miltidsfilm kommer bli av. Det blir multikul. Ska jag in och prata med portugasterna och chilenarna och argentinarna. Min premiär av 17 solar är 4 lika många. Det är bara gå in här då, så börjar filmen. Så börjar jag med premiären. Vad i helvete? Hallå? Vad fan är det som händer? Hallå? Nu fattar jag ingenting. Fan! Jag får ta och ringa Birgitta. Det måste bli något fel i konversationen. Jag är så himla nöjd med allting. Och det ska bli kul att se hans film. Vad är det som låter? Är det min telefon som låter sådär? Vad rolig signal. Han hade ringt till mig förut. Det är inte kul att du gör det. Det är bara jag som ringer upp igen. Hallå, det är Birgitta. Vad sjutton, det är låst och bommat här på Rigoletto. Vad är det som händer? Ja, jag förstår att det är bommat och stängt på Rigoletto. För jag har inte bokat det, Peter. Va? Rigolotto, sa du till mig. Det har jag bokat åt dig. Rigolotto? Har jag aldrig talat så, Birgitta. Det låter inte så flärdfullt. Du kommer bli så glad när du ser det här. Det är jättefint här. Jaha, men det är, det är ett fint ställe. Och var? Jag är informerad och allting. Så det kommer bli härligt. Ha det fint, så ses vi snart på din premiär. Kul! Ja, hej då! Så, nu är Peter på väg ut. Nu har vi regissören snart på plats. Fan, hon har styrt om min premiär. Ja, så kör mig till Rigolotto. Fan! Adel, prästare, borgare och inte bönder. De är välkomna på den här filmen. Men jag är nervös, Ska folk tycka? Vad kommer alla adelsmän tycka? Vad kommer grevinnorna och överstebiskopen, landsfiskalerna och landshövdingen tycka? Vad kul det ska bli att gå på premiär med mammas film. Hon har bokat bästa pizzerian i hela Rotebro. Rigolotto. Det kommer bli väldigt bra. Och jag har med mig väskan också om Timothy skulle vara där. Vad är det här nu? Nu är vi utanför stan alltså. Ser ju billigt ut här. Ser riktigt billigt ut. Jag är tvungen att fälla upp. Jag blir äcklad av åsynen av det här fattiga barsko. Varenda in i grötmackans snapphane är det här för område. Det här stället känns ju lika tunt som grekiskt hårvatten. Och det är banne med tunt. Birgitta, vad är det för ställe du har bokat? Men det här är Rigolotto, Peter. Det var det jag tror att du sa. Ska jag ha filmpremiär på en förbaskad pizzeria? Vet du vad min pappa skulle kalla det här stället för? Ett rövhål. Jag vill ju ha adel, borgare och präster och inte bönder på min premiär och statsöverhuvuden och riksmarskalker och hovleverantörer. Jag vill inte ha någon jävla knarkare. Gudskelov att jag själv är blå och adlig så jag kan överleva det här. Det är den bästa pizzerian i hela Rotebro, Peter. Ja, okej. Och här har de en jättefin tv. Så vi ska titta på din film i.
Jag bara vädrar att jag är lite missnöjd. Det blir säkert bra. Ja, det kommer bli jättebra det här, Peter. Nu ska vara roligt att titta på filmen. Ja, nu ska vi se den här mildesilmen som jag, som är Gargantuörs-Peter, har spelat in på Gotland. Och den handlar om olika saker som är bra. Jag är kung Harald Jösepetter. Och sen... Där dör det. Och den här fula narrskiten jag ska dö dig också. Och nu dör jag dig. Så. Där. Där. Flera gånger så där. Då har jag lyckats. Då går jag vidare till dig. Ja, jag kan bara gå in här och säga att det där gör jag väldigt coolt. Jag slår ihjäl folk, alltså. Det var kul sen. Åh, vad fint väder det är. Åh, där dog du. Det är första maj. Ja, då får vi slåss om det. Ja. Där. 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 Ner med dig, Bifatrask. Jag är medeltidsmästare. Jag har magiskt svärd. Yeah! Nu dör ni. Alla är bra. Men jag är bra. Bra ast. Nu avlar jag mig själv. Nej, adlad här. Nu är jag kung Peter. Åh, oh, vilket mulligt väder det är. Där har vi den. Jag är riddare Margareta Jagersvärd. Ja, kom du bara narrkungen. Nej, det är jag som är narrkungen. Förlåt, kom du bara Lotta eller Margareta eller vad det heter. Vad heter jag? Ja, jag går inte Magnus med mig. Jag heter Lotta Göransson och jobbar på Medeltidsförsäkringskassan. Aj, det är ont. Ja, det ska göra ont. Det är ont att dö. Nu är det slut. Jag vet inte vad jag ska säga, Peter. Jag tycker att jag ordnade en väldigt bra premiär. Och sen tyckte jag att filmen var... Jag ska vara ärlig med dig, Peter. Det var den konstigaste film jag någonsin sett, tror jag. Underklassen har alltid haft svårt att förstå överklasshjärnornas briljanta idéer och skapande när det gäller film. Det var för bra för att jag skulle fatta något. Kanske så var det. Få fem källor och fem källare. Ja, det är bra. Det är bra, Kjell. Du är snäll, men du är naiv. Och det gillar jag. Du är som en liten koltrast. Kjell, den här väskan som du har med Timothy Smart. Ja. Får jag titta i den? Ja. Det kommer lukta gammal getpenis och det är gammal mat i. Ja, jag tar ut den då och öppnar den där ute. Har jag en lampa? Pang, krockar jag med den. Se vad det är i den här då. Varenda en i Guds himmelrike. Det är pengar! Jag har pengar! Ha! Hela påsen är full av dem. Titta, Peter! Vi är stenrika! Vi kan starta nya liv, nya vanor, nya rutiner. Det här är helt otroligt. Hon har inte en massa pengar, tjej. Alltså, väskan var full av pengar. Kanske jag kan få lite veckopeng som när jag var barn. Jag ska starta ett nytt liv! Hallå, kan jag aldrig äta det? Det är min nya vana. Jag ska göra det. Jag ska starta ett nytt liv! Nya vanor och ett nytt liv! Nya rutiner och ett nytt liv! Polen, here we come, alltså. Ska starta mitt nya liv med nya vanor och nya rutiner. Ska bli jättekul. Jag gillar Polen. Hela landet känns rökigt.
Det är kul att ha nytt liv med nya vanor etc. Det är härligt. Även om pengarna går åt så kommer de räcka ett bra tag, tror jag. Bara, Pichel har ju jobb nu också. Hej André! Sebastiche! Det är kul att spåka skräp. För jag gör inte det i Sverige nu. Jag plockar skräp i Polen. Jag har mitt distrikt här från korsning 110 till 108. Åh, kör! Kör! Här ska jag plocka upp en fjäder. Jag tror inte polackerna vill ha. Lägger jag där. På andra sidan, för det är inte mitt område. André, jag har lagt över fjäder till dig. Eller om han inte tar det så tar jag det imorgon, för då plockar jag den sidan. Och han plockar över på min sida. En evighetsgrej liksom. Jag tar det här och lägger över hos André. Eller så blir det att jag får det imorgon och så skyfflar det fram och tillbaks. Då ligger skräpet inte och skräpar på samma plats och då är Zoltan glad, som är vår platschef. De är efter mig, eller vad är jag? Jo, det är polska agenter överallt. Jag är ju i Polen. Nu måste jag pola till mig. Jag ringer upp polska inrikesministeriet. Spagidia, spagodia, spaghetti, spaghetti. Bra. Nu har jag avlett dem. De har lagat spaghetti carbonara. Och det är jättebra, för jag ska egentligen äta ravioli. Jag måste försöka programmera om det här parkeringshuset så att det inte är 828 platser lediga. Jag brukar koda av den mot mitt överhöring. Så det där är omprogrammerad och då har vi 827. Perfekt. Jag borde ha blöja hela tiden, för jag är sugen på bajsa nu. Vänster, höger, höger, vänster. Var ska jag? Jo, jag ska ditåt. Det är så här i totalitära stater. Det gäller att sno sig. Alltså, det här är totalitärt utav helvete. Korrupt och jäkligt. Då lurar jag in dem. I'm a tourist. I'm gonna hate hamburger. How is the menu? Is it good? Yeah, that's perfect. I like the sea bass. Nej, det är inte alls. Drick, drick. Nu tror alla att jag är sommelier. Ah, fantastic wines. I'm a sommelier. Då drar jag. Lövi. Ska jag över och käka lunch. Här har de mjöl. Jag brukar köpa mjöl och blanda det med vatten och hälla i mig. Då räcker min veckopeng som jag får av mamma längre. You have my flour. Det är vikarie idag. Han verkar inte bry sig. Sitter en sjuåring i barnvagn. Så ska jag hem till mamma på hotellet. Kanske jag kan få veckopeng om jag har tur. Killar! Nu ska ni få era veckopeng. Jag vill ha mina veckoslottis. Jo, men vi ska ju få dem nu. Hon har ju ropat att vi ska få. Nu bestämmer jag vem det är som får komma först till mamma Birgitta och ta veckoslottis. Jag har pengarna, jag har ansvaret. Det känns förnedrande att behöva stå och vänta som ett litet barn. Ni får lite. Det är förstått. Ja. Nu ska vi se, nu ska jag bara lotta vem som får komma först mellan två cigaretter här. Ole, dole, kinke, lane, bane, kane, fane, tjane, mane, sane, hale, bale, kale, sale, gap. Binke, bange, koine, flajne, hickie, bocki, hacki, snicka, snucka, snagge, snagge, lagge. Birgitta, skynda dig nu för fan! Nej, Peter, du håller på din plats. Ja, ja, okej, okay, då väntar jag här. Galle, falle, jalle, fjalle, fjolle, fjolle. Det är inte bra det här landet, det är billigt. Ja, det är jättebilligt här. Stor jävla realisation är vad det här landet är. Att det var bra att vara glad idag. Ja, det blev Kjells tur. Men vad håller du på med? Vill du gå före mig? Det spelar ingen roll för mig, Peter. Ja, men släpp förbi mig då. Stanna, Peter! Men varför? Stanna på din plats! Ja, då får du gå, Kjell. Satan! Hej, min son Kjell. Det är Birgitta, alltså din mamma, din farmors mamma, systers mamma, din mamma som pratar. Ja, det räcker med att du säger mamma bara, mamma. Skitsamma! Här ska du få din veckoslottis, Kjell. 50 veckoslottis. Så nu kan du gå. Så ska jag ta och ropa in Peter som är nästa på tur av turlapp nummer 02. Kom hit då, Peter. Du ska få dina veckoslottis. En 50 slottis är det. Då ska jag ta en dubbel cigarett på det. Bort till pianobaren och önska en låt. För det kostar bara 50 slottis. Så det är deras veckopeng. Yeah.
mitt nya liv är så himla bra. Jag tycker det här är ett nytt liv. Där är en häst. Och här är ett dubbeltrav. Älskar dubbeltrav. Och där är en riktig häst. Hej, riktig häst. Det är ju Bloody Flyer. Ni ger 13,5 gånger pengarna i lopp 2. I lopp 3 ger den 3 gånger pengarna för då är den trött. Jag måste sticka. Vilket håll ska jag egentligen? Vad har jag gjort för blindmurar? Jag måste ut på en öppen gata. Här kan jag bli upphunnen lätt. Där är kvinnan med paraply perfekt. Det gäller bara att den här går upp. Satan. Jag ska koda upp det med telefonen. Nej, det var ett vanligt analogt lås. Det går inte. Min teknik biter inte på det. Stressar jag mig in här. Här är det. Här ligger travet. Hello Margaret, is everything good? Yes, thank you. Nu ska jag vinna. Jag ska göra det. Älskar mitt nya liv. Nya vanor och nya rutiner. Hallå Starko. Det är Birgitta här. Sluta på er ungar. Här kommer en rik kvinna. En rik kvinna med mycket pengar. Vad är det där? Står en bash. Is it someone's beer? Tja. Tjena Miguel. Tjena Punky. Här har vi riktiga finsmörarna. Sitter med kikare och finsmörar. Det tycker jag är lite väl att ta i. Men det är bra. De ser ju bra med kikarna. Det gör de. Ja, nu ska jag spela. Här ligger traktens fotbollsplan. Här brukar grabbarna och kvinnorna spela fotboll varje söndag. Springer de så här? Passa mig, Rostislav. Då sparkar jag in det i målet. Och då har gjort ett polskt mål. Jag har aldrig gjort ett mål i Polen, för jag har aldrig haft en boll. Men någon gång ska jag göra mål i Polen. I want to place a bet on horse number 3 in the next race. Thank you. Ta på öra, ta på glasögon, ta på haka. Och sipp! Nu sitter du! Jag sa att du sitter! Nu sitter du, Bonge! Titta här, nu börjar han värma upp inför starten. Jag gillar mitt nya liv. Ett härligt liv. Problemfritt så länge man har pengar. Kom igen då! Satan, åkte vi häst nummer 7. Jag hade spelat på häst nummer 3. Kukens mamma! Det är kul med ett nytt liv. Jag lever ett nytt liv. Nu lägger vi ett nytt spel. Horse number 5. If I don't win on number 3, I can place on number 5. Ta på haka, ta på näsa, ta på öra och så sitt! Nu sitter du! Ditt jäkla ass! Sitt nu! Sitt! För Guds skull! Jag är lugn igen och glad. Så gå ut och titta på loppet. Sitter du! Och gå ut och kolla på loppet. Jag är en travkvinna. Jag har ett nytt liv. Och jag är förföljd överallt. Och jag älskar det. Jag älskar det. Jag springer. Jag är 70-årsåldern. Det går inte så fort längre. Tror jag, du är ung och stark, Peter. Många i din släkt blir över 200 år. Jag vet det. Bra. Jag har tål att jagas upp. Jag får veckopeng. Och jag har kul. Mitt nya liv. Jag jagar upp mig så vansinnigt. Jag är hemlig agent i Hockeytränna Polo. Och nu ringer jag mig själv. Hallå Peter, jag kan inte prata. Okej, okay. Tack. Vad gör jag? Jag är ljudeffekt åt mig själv. Kom igen då! Nej! Kukens apa! Vad säger jag för sig, Birgitta? Du är i Polen nu och det är inte trav, det är galopp. Det är nya saker. Du har förändrat ditt liv, Birgitta. Kör! Det här var ju ingen rolig dag. Förlorade varenda jäkla race. På håret var det ibland. Och ibland var det inte alls nära. Hatar det här. Nej, det gör jag inte. Jag älskar det. Jag spelar för spänningens skull. För det är kul och spännande att se om min häst vinner. Kan du gå hem till grabbarna? Har du kul? Hur länge ska mamma vara i badrummet? Vet du det, Peter? Ja, hon håller väl på att fina håret eller något utan har duschat som vanligt. Det är härligt att blåsa i håret fast man inte har duschat. Jag duschar ungefär en gång i månaden, Birgitta. Det är bra att du gör det. Grabbar, nu kan ni inte vara i korridoren längre. För nu är det faktiskt dags att gå och lägga sig. Klockan är 8:30, Peter och Kjell. Jag ställer mig här och beräknar in er. Som två får. Jag är snart 70 år gammal. Ska jag behöva bli ombedd och lägga mig? Jag tycker att det är lite förnedrande, Kjell, att hålla på så här. Jag är ju en diplomatson, vill jag säga.
Jag tycker det är så tidigt, 8:30. Är det för tidigt? Nej, Peter, det är det inte. 8:30 är den tiden som gäller. Ja. Jag kommer gå och lägga mig klockan 8:30 nu. Och då ska jag rycka kortet som man gör på hotell. Ja, det är bra. Då tycker jag vi går och lägger oss, Peter. Va? Då tycker jag vi går och lägger oss, Peter. Du tycker vi ska kalla oss en slägga? Nej, vi går och lägger oss, Peter. Ja, det gör jag. Jag jobbar ju hårt nu, Kjell, så jag håller ju på med undercover-saker. Och det tar på mina... Jag springer mycket, för det är så mycket agenter här i Polonien. Ja, nu står de och småpratar där, killarna. Fint de har. Man får bättre kontakt nu, Peter och Kjell. När jag var 66 och bodde i ett 60-hus. Ja. Bra, då går vi och lägger oss. Jag heter Peter. Du kan se fräske. Jag kan inte säga mig så. Han inte kommer. Jag kan inte säga mig. Hon vill inte få en massa. Fräske. Agent. Fräske. Agent. Han inte kommer. Jag kan inte få. Yeah. Hold up.